15 vissa trängels aria är, som ni ser här nu då. Vad ni kan göra först är att ni kan väl sätta in uttryck för aria, så basen är x är därmed 2 och höjden är x. Så har vi multiplicerat in x, så har vi x upphöjt till 2 är därmed 2x. Det är den som vi kommer tillbaka senare. Och det är rätvinklig triangel, så det betyder att det är, vi kan använda Pythagoras sats. Pythagoras sats säger så här, a upphöjt till 2 är därmed b upphöjt till 2, eller kvadraterna av, summan av kvadrater av kateterna är lika med kvadraten av hypotenusan, betyder det. Så vi säger att det här är A, det här är B, det här är C. Så har vi x upphöjt till 2, adderat med x adderat med 2, i parentes i kvadrat, är lika med 2x, båda där, i kvadrat. Så har vi x upphöjt till 2, kvadreringsregeln, så har vi x upphöjt till 2 plus 2 multiplicerar med 2x, det multiplicerar inte minus, adderar med 4, är lika med 4x upphöjt till 2. Alltså 2 upphöjt till 2 är 2, är 4 menade jag, och sen x upphöjt till 2 är x upphöjt till 2. Om vi samlar allting så har jag 2x upphöjt till 2, adderar med 4x, adderar med 4, är lika med 4x upphöjt till 2. Jag vill inte ha negativ x upphöjt till 2, så jag flyttar 2x upphöjt till 2 genom att subtrahera båda led med 2x upphöjt till 2. Och sen flyttar jag ändå 4x, subtraherar 4x båda led, även 4. Så även 4 där. Så har jag, den här blir 0, den här blir 0. Och den där också blir 0. Så har vi 0. Här nu har vi, förenklar jag dessa, så har jag 2x upphöjt till 2 minus 4x minus 4. PQ-formeln säger att jag får inte ha 2 där, så jag måste dividera båda led med 2. Så får jag 0 är lika med x upphöjt till 2 minus 2x minus 2. Nu, PQ-formel, x är lika med negativ, och sen vi har p som är negativ 2 och q som är negativ 2 också. Så har vi negativ, negativ 2, dividerar med 2, plus minus roten ur. Vi har negativ 2, dividerar med 2, i kvadrat, subtraherar vi den med negativ 2. Så har vi, den här blir positiv 1 plus minus roten ur. Så den här blir 1. Och sen plus 2 så blir det 3. Så har vi 1 plus minus roten ur 3. Nu ska vi använda uttrycket här. Så har vi x. Vi kan använda med plus därför att de har använt plus där. De har plus där. Så vi adderar. Vi använder den här istället. Först. Och sen om det inte funkar så tar vi det med minus. Men jag tror det kommer att funka. Så har vi x. Har vi 1 plus roten ur 3 i kvadrat, adderar med 2 multiplicerar med 1 plus roten ur 3. Så har vi 1, adderar med 2 multiplicerar med roten ur 3, adderar med roten ur 3 i kvadrat, blir det 3 bara nu då, och sen adderar vi den. Så har vi
Ja, det är triangel, förlåt. Det ska vara dividera med 2. Dividera med 2. Så har jag dividera med 2. Tänkte väl att någonting är fel. Så då. Så har vi 2 multiplicerat med 1 är 2. Addera med 2. Roten över 2. 3. Dividerat med 2. Nu kanske. Så har vi 1 här nu. Här har vi 1 plus 3. Plus 2. Så har vi 6. Sen vi har 2 där och 2 där. Vi har 4. Roten ur 3. Dividerat med 2. Om vi dividerar 6 med 2, det blir 3. Om vi dividerar 4 med 2, så har vi 2. Roten ur 3. Då har vi bevisat redan. Vi har visat att triangels area är som de vill. 3 är därmed 2 multiplicerat med roten ur 3 kvadratcentimeter.